Vi ska nu börja och prata lite om kolhydrater. Och kolhydrater kommer vi komma in på mer när vi pratar om nedbrytningen av näringsämnen. Där är bland annat då när vi bryter ner kolhydrater i olika steg för att få energi. Och kolhydrater brukar man säga tillhör någonting som kallas för makromolekyler. Det här står då i er bok som är ganska bra på det här avsnittet som ni också kan läsa lite i. Så att kolhydrater, det är makromolekyler. Och vad är då det? Jo, man kan säga så här att makromolekyler, det är polymerer. Och polymerer, vad är det för någonting? Jo, det är någonting som är uppbyggt av många små enheter. Till exempel då cellulosa som finns i träd. Vi har stärkelse som är socker, det är också en polymer. Våra proteiner är polymerer. DNA är också polymerer. Och jag tänkte då att vi ska börja med kolhydrater och titta lite på dem. Och de kan man dela in på olika sätt. Och då brukar man prata om monosaccharider. Det är alltså den minsta enheten. Och monosaccharider, den vanligaste monosacchariden, det är glukos. Och om man tittar på glukos, den har ju formen C6H12O6. Och den här, alltså glukosen, om man tittar på den här formen så ser man att man kan faktiskt skriva den här som C6H2O6. Och då ser man att kolhydrater är föreningar av kol och vatten. Och det är därför det heter kolhydrat, alltså hydrat som i vatten. Och varje kolhydrat kan alltså skrivas så här. CnH2n, och då har man alltså en stycken kol och en stycken vatten. Varför glukos är viktigt? Jo, vi har ju bland annat cellandningen, fotosyntesen. Och i cellandningen, det är då vi får energi från glukos med hjälp av då syrgas, syret vi andas in. Och då kommer det koldioxid och vatten och sen får vi energi. Och det är ju anledningen till att vi äter. Cellen måste ha energi. Sen kommer vi också se vad är det här för slags energi. Den här reaktionen pratade vi lite tidigare om att den är exoterm, så det frigörs värme, och det kan man ju också tänka på, när man äter så blir man varm. Så en del av energin går ju åt till att hålla kroppstemperaturen. Men det är faktiskt lika viktigt, om kanske inte viktigare, båda de här reaktionerna kan man säga då är lika viktiga. För att kunna få i oss glukos så måste ju det bildas på något sätt. Och om vi då tänker på gröna växter, det är faktiskt så här att det är alger som står för det mesta av tillverkningen av druvsocker. Men då tillverkas ju även syrgas, och utan syrgas så skulle vi ju inte kunna leva. Så det här är alltså fotosyntesen. Den ser ut på det här sättet, och den kräver ljusenergi för att ske. Om man tittar på kolhydrater, ja, då kan man säga att det är flervärda alkoholer med en aldehyd eller ketogrupp. Och vi har ju pratat om aldehyder och ketoner. Och alkoholer har vi också pratat om. Och vi kan titta på glukos för att se det här. Då ser vi att vi har fyra OH-grupper här. Det är alltså en flervärd alkohol. Och vi har en aldehydgrupp längst ut här. För den var ju CHO, den här aldehydgruppen. Och den har vi där längst ut. Jag pratade tidigare om att monosaccharider är den minsta enheten. Glukos är monosaccharider, ett socker, en sockerenhet. Men så har vi disaccharider, där har vi till exempel vanligt bordsocker, saccharos, det är en disaccharid. Vi har trisaccharider, då har vi tre sockerenheter. Och polysaccharider, då har vi alltså väldigt många. Och det är till exempel cellulosa som bygger upp växterna. Eller stärkelse till exempel. Glykogen som vi har i musklerna, det är också en polysaccharid. Vi ska titta på den här indelningen lite
mer. Men jag tänkte stanna lite vid monosaccharider och titta lite på dem. Och om vi tittar då på monosaccharider, det finns lite olika slags. Det finns någonting som kallas för hexoser, då har man 6 stycken kol. Vi kommer sen titta lite på pentoser, då är det 5 stycken kol. Om vi har hexoser, då är det alltså 6 kol. Och glukos är ju en hexos, för att vi har formen C6H12O6. Fruktos, det är fruktsocker, det är också en hexos. Och den har alltså samma molekylformen. Men när vi har pratat om organisk kemi, då har vi pratat på att ja, men det är skillnad på molekylformer och strukturformer. En molekylformer, den talar alltså om vilka atomer som ingår och hur många atomer av varje slag. Men den pratar säger ingenting om hur den kemiska strukturen ser ut. Alltså har vi dubbelbindningar, trippelbindningar, hur atomerna är bundna till varandra. Vi har ju tidigare pratat om primära och sekundära alkoholer. Och då har vi ju i den primära, då har vi alltså OH-gruppen längst ut på kedjan, medan i den sekundära har vi OH-gruppen i mitten av kedjan, eller inuti kedjan kan man säga. Och de här har ju helt olika kemiska egenskaper. Om vi oxiderar ett propanol, det är ju en primär alkohol, det blir ju då vid försiktig oxidation får vi ju en aldehyd och sen får vi en karboxylsyra. Medan 2-propanol, oxiderar vi det och då får vi ju ketonen aceton. Så det blir helt olika ämnen. Så därför är strukturformen väldigt viktig. Molekylformen säger ingenting om hur den reagerar kemiskt. Utan då måste man titta på strukturformen. Glukos har vi här. Då ser vi att glukos, då har vi en sån här aldehydgrupp, CHO längst ut. Men i fruktos då sitter den här syre som är dubbelbundet till kol inuti kedjan och då blir det här en det har en, alltså en, som en keton är den alltså. Och då brukar man säga kalla den här för en ketos. Och den här kallar man glukos för en aldos, för den har en aldehydgrupp. Och den här då ketos, den har en samma grupp som ketoner har. Alltså den här C dubbelbundet till syre. Vi vet sedan tidigare, som jag nämnde, att en keton kan vi inte oxidera vidare, men det kan vi göra med en aldehyd. Och därför kommer fruktos och glukos ha olika kemiska egenskaper. Fruktos och glukos kallas för isomerer. Och isomerer är ämnen som har samma strukturformel, men de har samma molekylformel men olika strukturformler. Samma molekylformel men olika strukturformler. Och de här isomerer, de har ofta olika kemiska egenskaper. Och man kan titta då på skillnaden på fruktos och på glukos. Och vad är det för skillnad? Jo, man säger att glukos, det är en reducerande sockerart. För om vi då har en lösning som innehåller kopparjoner, så kommer de här kopparjonerna att reduceras till dikopparoxid i närvaro av glukos. Medan den här reaktionen sker inte för fruktos. För att i fruktos så har vi en ketogrupp och den kan inte oxideras vidare. Så den här reaktionsformen, och det ska jag också säga, att för att den här reaktionen ska ske då behöver man kopparjoner. Och det kan man då ta till exempel ifrån kopparsulfat. Sen behöver man även göra den här lösningen basiskt och då brukar man använda natriumhydroxid. Och då kommer vi få hydroxidjoner. Och vi kommer då att få den här reaktionsformen. Och här ser vi att våran då aldehydgrupp CHO har oxiderats till en karboxylgrupp. Och jag tänkte stoppa där. Och sen den här reaktionsformen går jag igenom i detalj på lektionen. Så det var allt för den här gången.